Allora, adesso parliamo un po' delle difficoltà nell'imparare lingue stranieri. Ce ne incontri tu? Per me, ad esempio, la cosa più difficile è trovare la consistenza per imparare, sai, per mancanza di disciplina. Anche, sai, a volte capita che procrastino molto. Sono un procrastinatore di primo grado, diciamo. Ma tu come fai per superare quelle difficoltà in generale? Cosa fai? Beh, allora la disciplina non mi manca, ma um, io ho trovato delle difficoltà con grammatica, per esempio, um, di due lingue straniere, del francese e dell'italiano. Um, allora mi sembrano ah, le lingue più difficili, più Da difficili, imparare di un punto di vista perché grammaticale? grammaticale, sì, dal punto di vista grammaticale. Come ho superato? Per esempio con l'italiano ho frequentato un corso di B2, del livello B2, nel semestre scorso, cioè. Sì, sì. Sì, ho comunicato molto oralmente con i colleghi, con la professoressa, eccetera, eccetera. Ho imparato molte nuance della grammatica, anche nel B2, perché abbiamo imparato, non imparato, ma sì, scoperto delle Mhm. nuance del congiuntivo, ad esempio, delle preposizioni, che mm, sono anche molto difficili Mhm. Insomma, aspetti per grammaticali che l'italiano. non esistono in altre lingue, esatto. Mm, ah, Allora, il sì, congiuntivo, per esempio, esistono esiste nelle lingue ogni lingua, romanze. sì, sì, esistono in qualche lingua, in ogni lingua, ma nell'italiano e nel francese è un po' più complesso tutto, Sono d'accordo. penso io. Sono d'accordissimo. Mm. Ah, d'accordissimo, sei, ah, D'accordissimo, sì, sì, sì. sì, sì, certo. Certo. Ehm, Mm. Nästa fråga, jag skulle vilja ställa till dig, är på svenska nu. Alltså, Ja. ändras din personlighet när du byter språk? Finns det något språk som gör dig gladare till exempel och mer optimistisk eller entusiastisk i livet? Eller beror det på? Mm. Nej, det var en svår fråga faktiskt. Ja, det kan, det kan hända. Alltså kanske, ja, det kan förändras något i min personlighet. Ja. Till exempel så när jag pratar spanska, eller inte portugisiska till exempel. Så, ja, så blir den lite mer så avkopplad, Mhm. så relaxed. Till exempel för att det är ju ett av ja, den spansktalande kulturens kännetecken, att de är lite så spontana, de improviserar mycket när de ja, ja, i livet. Så, ja, ja, inte bara på jobbet, men utan också i privatlivet. Så ja, det kan hända. Lite grann. Utmärkt. Men, mm, men ja,
jag är ju, alltså, jag försöker ju att vara och vara alltid glad i livet och optimistisk. Så Jag försöker det också. Det var en spännande fråga. Jag har en fråga till dig, en andra fråga till dig. Språk har det gjort ditt liv bättre? Eller spännande? skulle jag säga. Ja, det har de. Det har de. Definitivt. För att om jag inte pratar så många språk så kunde jag inte möta så många, jag vet inte, bekanta eller vänner som kommunicerar med. Ja, och skulle inte haft så många möjligheter och lära känna så många kulturer till exempel. Också så många kulturer eller ländernas historia också. Så, ja. Du kommer att förstå världen bättre, eller hur? Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Och också när man läser litteratur till exempel. Så förstår man världen lite bättre. Eller samhället också. Alltså hur samhället fungerar i alla dessa länder. Där alla dessa språk talas. Så till exempel, jag har aldrig varit i Sverige. Men jag känner lite grann till alltså den svenska kulturen, den svenska, lite grann om det svenska samhället. För att jag har läst skönlitteratur och jag har svenska vänner och bekanta. Wow. Och du har varit i Sverige många gånger? Nej, jag har aldrig. Du har aldrig varit i Sverige, wow. Nej, jag har aldrig varit i Sverige. Nej. Wow. Jag har varit en gång i Sverige och i Norge också. Ja, i Norge också. Vilket det är ett fint land. Yeah. Jättefint land. Norge och Sverige. Norge och Sverige. Men vilket språk pratar du bättre då? Är det norska eller svenska? Jag skulle säga norsk. Men på norska då, så jag vet att det är du som ställer frågorna här, men får jag ställa en fråga till dig. Alltså, så vilken dialekt pratar du på norska då? Vilket dialekt? Som generellt sett. Jag vet inte om jag har en dialekt på norsk. Jag vet inte precis, men Oslo-dialekt från Oslo. Vet jag inte precis, men det beror på också. Men jag vet inte precis. Vilket dialekt pratar du på svenska? Nej, alltså på svenska är det ju alltså på svenska är det ju riksvenska jag pratar, för att alltså i Sverige så finns det en standard, alltså som förval standardspråk. Standardspråk. Medan i Norge så finns det bara dialekter och alltså de språken, så de standardspråken som bokmål. Som de är ju skriftspråk. Norsk bokmål. Ja, men de är skriftspråk. De är skriftspråk. Ja, precis. De är bara skriftspråk. Så därför så på svenska så finns det en standard, en riksvenska som jag pratar. Men på norska så pratar jag en blandning mellan 4 dialekter. Så det är en blandning mellan Stavanger, Oslo, Stavanger, Trondheim och Trondheim. Trondheim.
Ja, jag har varit i Trondheim också. Så fint. Jättefin. Ja. Ja. Och de laatste vraag die ik u deze keer in het Nederlands zou willen stellen. Hoe zou je mensen motiveren die dezelfde aandoening hebben als jij? Wat zou je ze willen vertellen? Ja, dus ik heb een motto dat ik belangrijk vind. En dat zal ik dan nu ook zeggen. Ja, tegen alle blinden die talen leren. Of ja, niet alleen maar talen, maar in principe willen. Ja, een opleiding doen of zoiets. Dus voor mij, dus mijn motto zou zijn: leer braille. Wees nooit lui. En leer braille. Dit is heel, heel belangrijk. Omdat, zoals ik zei, zoals ik nog voorheen zei, dus de meerderheid van de visueel beperkten hier, dus niet hier in Duitsland, maar ja, in principe, luistert veel naar hoorboeken, luisterboeken, dus en gebruiken spraak. Op de pc, op de computer, of op de smartphone ook. En dit is een probleem. Dit is een heel, heel ernstig probleem. Omdat de mensen dus niet lezen. Ja, ze luisteren alleen maar. En ze weten dus niet hoe je dan de woorden spelt. En het komt heel, heel vaak voor, vooral of zoiets, dat veel visueel beperkten of blinden veel foutjes doen. Dus foutjes, als ze schrijven. En dat vind ik jammer. Omdat dus iedereen heeft de mogelijkheid om braille te leren, te oefenen. En dus te lezen zoals de zienden het doen. Dat vind ik ook jammer. Dat doet je niet. Ja, dat wil je ook. Dat doet je dus niet. Dat doen de mensen dus meestal niet. Omdat dus ze zetten dus de spraak op heel, heel hoge snelheid. Luisteren naar alles. En het kan dus voorkomen dat ze analfabeten worden. Zouden kunnen worden. Ja. Dat vind ik heel, heel jammer. Daarom mijn motto. Leer braille. Ja, leer braille. Wees niet lui. En wees niet lui. En braille leren. Ja, lees veel, schrijf veel, corrigeer veel. Erg dus belangrijk. Voordat je ik weet niet, je berichtje of je mailtje dus stuurt. Dus moet je corrigeren. Ja. Wauw. Dit is belangrijk, vind ik. Dit is erg belangrijk. Dit was erg geweldig ook, Helga. Eller Olga. Ja, allebei. Allebei. Dus ik heb veel varianten. Verkorte namen, varianten. Helga is dus een beetje Scandinavische variant van mijn naam. Scandinavische naam. Geweldig. Ja, variant van mijn naam, ja. En er zijn dus veel, ik weet niet, Zweden, Noorden die ik ken, die me Helga noemen.
ja, omdat ik het leuk vind. Omdat ik het grappig vind. Ja. Geweldig. Dus ja. En op Hypia ook. Ben ik ook als Helga bekend, omdat Helga. op WhatsApp Helga heet, ja. Je is als Helga bekend, huh? Op Hypia. Ja. Op Hypia, ja, omdat ik zo op WhatsApp heet. Dus mijn naam op WhatsApp, ja. Helga. Dat is erg leuk, Helga te zeggen. Ja. Dus, ja, in het Nederlands ja, maar dus in andere talen is het Helga. Is het moeilijk te zeggen, Helga? Helga. Nee. Het is niet moeilijk. Nee. Ik doe zo'n parallel. Dat in het Nederlands is het Helga met geen g, maar dus in andere talen is het Helga. En ja, dus nee, maar Nederlanders dus, ze noemen het Olga. Olga. Olga, ja. Olga. Dus dit is mijn verkorte naam. Verkorte naam. In het Bulgaars en het Russisch. Ik hou niet zoveel van, Olga. Bijvoorbeeld. En daarom, ja. Olga, dus. Ja. Heel erg bedankt voor deze geweldige interview. Vandaag. Graag gedaan. Let's wrap it up in English now. So Helga, thank you so much for the inspirational talk. I hope that this video motivates many people to learn, not only learn languages, but also any other type of cognitive activity they'd like to engage or take part in, regardless of the physical hindrance at hand. So Helga, I hope to see you again in another video. Wishing you and I wish you and my lovely subscribers a great day ahead. Is there anything you would like to add before ending this conversation? Yeah, so because I was talking about blind and visually impaired right now, and was focusing on them, but now I would like to tell to all of you guys who want to learn languages. So learn languages, it's really cool. So keep motivated. Practice grammar, practice vocabulary. If you don't like grammar, don't know, practice speaking on italki, for example. But I think grammar is important. Yeah, same here. So, Cool. Same here, yeah. Okay, Olga. So I'll see you soon, hopefully. Yeah. Maybe we'll do other videos in the future. Who knows? Maybe, yeah. Yeah, why not? Okay, Olga. Take care. Хорошего дня. Einen schönen Tag noch.